はい。
Vill du stå? Seriöst? Han sätter sig ner när det är paus. Jag hade jag också typ. Vi mötte ju honom då i den. Men han var inte så bra. Nu har han varit så bra.
Sorry. Vilket kör var bra. Tack. Jag kommer ihåg vad jag sa till henne. Jag har ju det är såhär, jag var Agnes sa jag. Jag var helt gammal. Vad då? Det var klass. Kommer han sista. Nu sa jag att det var någon klass. Det började le så var det. Alltså det var jobbigt första gången. Jag skulle säga det. Seriöst. Det var ingen som fast. Jag är en kaffe som klart. Så bara, jag så jobbigt. Det var inte nu. Alla har det så. Precis vad jag har. Precis att jag fattar. Kommer ut med helt och hållet. Som en bebis också. Ja. Det är helt sjukt. Skitsvart. Det var när jag fixade stärsare. Det var
Vamos,
100